Hej och välkommen till Pallas kök. Idag ska jag göra stuvade makaron. Jag vet inte när jag har gjort sist. Det måste vara mina grabbar var det små. Och säkert 15 år sedan, 16. Ja, det är aldrig för sent. Jag vill göra min stuvade makaron i en gjutjärnspanna. Så sätter jag igång den. Och kom använda det mjölk är inte så fett. Jag vill att den ska vara lite gräddig. Så jag gör två 2,5 deciliter vanlig mjölk. Och 2,5 grädde. Så får jag 5 deciliter. Och samma mått kommer jag använda i makaron. 2,5 och 2,5 grädde. Halv. Ett. Plus ett. Så. Nu får mjölken koka upp. Och sen ska jag lägga i 5 deciliter makaroner. Jag kommer inte använda mjöl. För när makaroner kokar så släpper den förstärkelse mjöl. Och den binder ihop. Så jag kommer använda bara salt, svartpeppar och muskotnöt. Till min makaroner så kommer jag använda rimmad fläsk. Jag har sköljt. Så nu ska jag in med smör i min panna och steka. Nu är min mjölk varm. Och ska börja koka här. Så lägger jag i 5 deciliter makaroner. Och ska riva lite gruyèreost. Vill ni så kan ni ha parmesan så man kan lägga på slut så att det hjälper att binda makaroner. Och sen lite salt här. Och så får koka och röra för att det inte ska bränna fast. Som ni ser, jag har ingen mjöl. Man kollar så krämig den är. Den är perfekt. Det kommer att bli en krämig stuvad makaron. Så, fläsket är snart klart. Och kolla här. Kolla så krämigt. Nu är mina makaroner klar. Så ska jag gå in med min mannen svartpeppar. Det vattnar sig nu och fläsket attackerar mig. Här måste man passa sig. Så. Och sen in med muskotnöt. Det är ett måste i skovad makaron. Och min gruyèreost som ska binda i osten. Är det dags att plejta? Kolla. Perfekt. Krämhet. Och smak den satt den med. Det trodde ni aldrig att ni skulle få se i mitt kök. Men tjim fick ni. Jag var så sugen. Den Arland. Så. Och min fläsk. Så är det middag klar att servera. Lördagsmiddag.